Jo, det känns ju helt okej. Sa ju det till dig innan att det här är min hemmaplan. Så att just här känns det ganska kul att vara. Men hur känns det att inte vara igång med säsongen? Nej, det känns konstigt. Det har det varit sen liksom, det var slut. Hela min identitet har egentligen varit alltså att idrotta. Och nu gör jag ingenting för tillfället. Så det känns jättekonstigt. Det var ju liksom en stor del av mig som jag liksom har lutat mig mot och var trygg i. Så att nej, det känns sådär än så länge. Men om vi tar ett steg tillbaka. Vad minns du från de första stegen med Storvreta IBK? Alltså första åren här. Ja, jag minns väl en hel del. Hur man var nervös. Hur man ville liksom visa upp sig. Mitt starkaste minne är nog att jag försov mig på första fysträningen. Eller när jag skulle ha tester. Min klocka, alarmet stod, men jag hade stängt av ljudet. Så att jag minns att Micke Jansson fick ringa mig 10:09. Eller något sånt där. Och vi skulle börja 9. Det var samling kvart i. Det är väldigt ett starkt minne. Jag kommer ihåg att jag fick en lite ögonkontakt med Forsman då. Han var inte supernöjd över mig. Kom dit som en juni så försåg mig helt enkelt. Så det är väl ett väldigt starkt minne jag har. Men när föddes drömmen att spela liksom i Storvreta Dala? Ja, det måste ju varit tidigare än vad jag minns. Jag har ju spelat här hela livet. Så att, jag tänker väl att man satt väl där i klassrummet och sa att man skulle spela i A-laget på det här och spela i Barcelona eller någonting. Och det ena blev det ju. Så när och hur vet jag inte riktigt. Men någonstans så halkar vi in här. Men om vi går hela vägen tillbaka, vad minns du de första träningarna med Storvreta som en liten film? Alltså här menar du? Med Storvreta, där det började? Första stegen? Alltså 5 år? Ja. Ja, jag minns inte jättemycket. Jag har sett mest bilder. Jag minns hur man var supernöjd över att ha en innebandyklubba. Han fått en ny overall med massa sponsorer på. Man kände sig supercool. Jag vet att vi var i pluggparadiset och spela. Alldeles för många killar som hade alldeles för dålig koll på grejerna. Men man var glad ändå. Så jag minns ju mina tränare, Tobbe och Micke. Och hur kan det bli Storvreta liksom hela karriären? Jag är ju uppvuxen där. Född och uppvuxen. Så att jag har väl trivts väldigt bra. Sen är det inte alla som har möjligheten att spela i samma förening och veta att om man går hela vägen upp så är man i världens bästa lag. Det hade ju jag, så det fanns ju egentligen ingen anledning att byta. Jag hade kompisar från när jag var 5 tills jag var 33 i de här lagen. Och jag är fortfarande kompisar såklart, men nu spelar man inte. Är det några fler minnen som sticker ut från tiden i Storvreta? Måste ju vara, det är en stor fråga. Men... Ja, det är ju jättemånga minnen såklart. Alltså man tänker ju främst på SM-guld och firande och vägen dit. Sen har man väl minnen som man inte kan dela med sig så här offentligt. Som bara stannar inom laget. Som är väldigt starka. Men det finns ju minnen liksom från alla år. Något som inte har med innebandy att göra är att jag blev så sjukt imponerad av Ricky Hyvärinen första året när vi åkte Finlands färja och käkade buffé. Och han hällde upp världens finaste tallrik medan alla andra bara flafsade på allting. Och sen har det blivit att man har försökt ta lite från alla man har varit med och gjort sig själv lite bättre. Så på slutet så hade vi också en liten räkgrupp där vi käkade buffé med räkor. Sen var det ju så att Oskar Enqvist inte kunde käka så många som vi andra, men han försökte. Men den andra SM-gulden, det är få föräldrar faktiskt att vinna SM-guld och du har ju ett helt gäng. Jo, jag har ett gäng. Från början när man kom upp så var det såklart ett mål att vinna SM-guld och det var väl något man sa. Så, ja, om jag skriver på för Storvreta, jag kommer vinna SM-guld. Första året blev ett fiasko. Men drömmen försvann ju inte. Och sen har man ju lyckats vinna några. Och man är tacksam för alla guld och alla fina minnen och vänner man har fått genom det här. Vilka guldminnen har du som stiger? Ja, många guldminnen såklart. Svårt att välja något egentligen, men jag tror att det
Vad ska vi ta? Jo, men det var nog för 3 guld sen, alltså 4:e guldet. När vi inte, alltså vi var inte ens med bland topplagen och gick hela vägen och vann. Det är väl det guld sticker ut mest. Sen det starkaste minnet tror jag är när jag får lyfta pokalen tillsammans med Winroth och Tobbe. En väldigt fin gest av Tobbe som såg och liksom uppskattade mig som person och spelare. Sen har du ju faktiskt gjort mål. Ja, det också, men det är lite längre bak. Det är liksom en kort stund av allting. En liten del. Men det är såklart jättekul att göra mål. Speciellt för mig som inte gör supermånga mål. Det har inte varit min grej i laget, utan jag har varit en stöttepelare och kanske mer defensivt lagd. Sen sa du ju faktiskt att du blir mer nervös framför kameran än under en SM-final. Ja, det här hatar jag, så sitta så här. SM-finaler har jag aldrig liksom blivit nervös för. Men jag har också haft Winroth att sitta och snacka med och Helmer senast. Då är det ganska lätt att snacka ner motståndare och inte känna någonting. Tyvärr kunde jag inte snacka med någon om det här, så att därför sitter man här och tycker att det är jobbigt. Alla de här frågorna är ju såklart jättestora, men vad tar du med dig från tiden i Storvreta? Du tar ju med dig hur mycket som helst såklart. Men man får ju tänka att liksom allt man har gjort här, det har ju gjort mig till mig. Som jag sa innan så har man tagit lite från alla spelare. Man har sett hur Ricky la upp maten på Färjestadfärjan. Man har sett hur Tobbe är som kapten och ledare och många andra. Så att, ja, jag tror att de har med mig ganska mycket från, alltså små bitar från många ställen kan man säga. Som bara liksom kommer ligga med varmt om hjärtat. Har du följt Storvreta den här säsongen? Oh ja. Jag har varit här några gånger också. Jag hade tur att kunna sitta uppe på terrassen också och ta en kall. Det var något nytt det med. Men det känns lite nervöst att sitta och kolla på dem. Sen är det väldigt kul att se att de tittar upp på läktaren och blir glada av att se mig också. Så att det värmer. Vad tycker du om årets upplaga? Jo, det är jättebra. Truppen ser ju otroligt stark ut. Och det har ju gått bra hittills. Så att, jag ska inte jinxa någonting, men jag hoppas det går vägen i allt såklart. Då ska vi se. För en egen del. Kan det bli spel på lägre nivå? Jag har ju fått frågan såklart. Jag har ju bara spelat i Storvreta och har väldigt svårt för mig att dra på en annan tröja. Nu är det ju även klubbar som har Storvreta-emblemet på sig som har hört av sig. Men jag är inte riktigt redo än att kanske gå ner och spela just någon annanstans just nu. En ledarroll kanske? Förfrågan har kommit från olika håll också. Just nu är jag lite lugn i båten, men jag tror framförallt att just den biten kommer jag nog att nappa på. Kanske inte just nu, men inom snar framtid. Annars, du måste ju helt plötsligt ha väldigt mycket så kallad ledig tid, eller tid som inte går åt innebandy i alla fall. Vad händer? Jo, det kan man ju tro, men så är det ju inte. Jag jobbar som lärare, så att där går mycket tid till det. Det gjorde du innan också. Men jag har också köpt hus i Storvreta som jag totalrenoverar tillsammans med min sambo Anna. Så att all tid går åt att renovera i stort sett.